Tjena allihopa! Idag ska vi testa en ny grej som inte har testat förut. Vi ska nämligen ut på ett distanspass, men det är inte vilket distanspass som helst. För vi ska nämligen stanna lite då och då. Ja, precis. Vi ska stanna på olika mackar och käka korv med bröd. Så frågan vi ställer är helt enkelt, hur mycket korv med bröd kan man äta på ett distanspass? Ja, och nu är klockan exakt 15.30 så att solen börjar skymma och vi kommer hålla på ett bra tag. Men nu jäklar ska det ätas korv med bröd, så häng med! Häng med! Nu lämnar vi hemmet. Nu ska vi mot den första macken, ungefär 3 kilometer bort. Ja, nu börjar vi det här distanspasset. Så. Han springer utrustad med löpryggsäck och allting, men det ska vara på ett långt äventyr. Exakt, långt äventyr. Mycket mat. Mycket grejer ska med. Man kan tro att det är ryggsäcken som ska fyllas med korv, men det är magen. Precis. Det är magen som ska fyllas med energi. Så att nu lämnar vi området och ska till den första macken. Nu börjar vi närma oss Circle K. Där har vi det. Woo, Circle K! Woo! Som sagt, det är en dag i korvens tecken där. Jag jobbar ju lite på skola och då var ju såklart skolmaten idag korv. Så att det är extra gott. Många tusen. Jag har förberett magen på vad som komma skall. Snart blir det korv. Nu går vi in här. In på första stoppet efter 3 kilometer. 6 stycken vanliga korv med bröd. Var det bra sen? Ja, det var bra sen. Ja, vi spelar in en video. Vi ska se hur många korvar vi kan äta på ett löppass. Här har vi våra fina korvar. Nu ska vi ut och käka. Ja, här har vi korvarna och nu ska vi damma detta. Nu ska det dammas. Här står ju bilarna och tankar som ni ser. Men som ni också ser står vi här och tankar på våra kroppar med ny energi för att orka distanspasset. Man behöver ju den här energin. Korv, vi har både protein och kolhydrater. Undrar om man springer snabbare på det här än på sånt där vi åt förra gången. Sista tuggan. Då har vi svalt detta och nu ska vi vidare till nästa stopp som blir OK 7-8. On the road again. Ja. Vi springer här. Jämsidigt med bilarna. Jämsidigt med bilarna. Vi kommer först till korven. Oj, hej då bilen. Det blir bara mörkt när jag filmar nu. Men sen kommer OK 7-8 och lyser upp vårt mörker. Ja. Nu är vi här. Here we are. Nu blir det kul. Då går vi in här. OK 7-8. 6 stycken vanliga korv med bröd. Det här går. 6 korvar till ska tryckas. Fan, aldrig. Jävlar vad annorlunda. Stark scen, det var ju bra vrit alltså. Mm, kolla, de är jävligt stora! Det här kommer bli hårt. Åh, det går så snabbt. Sista korven på OK 7-8. We'll be right back.
dricker någonting. Nej. Äpplen. Varför dricka vatten när man kan äta korv? I am ready for new challenges. Nu kör vi! Nu lämnar vi OKQ8 mot Pressbyrån. Häng ja. Med. Så då, nu är vi inne i stan. Och är på väg mot vårt tredje stopp. Hållen har börjat smyga sig på, men det är lugnt än så länge. In the motherfucking Västerås City! Vi har kört 9 kilometer, så nu är det dags att fylla på igen. Ja. Inne på Västerås centralstation, Pressbyrån är nästa stopp. In på Pressbyrån. Är du sugen? Nu är man bra sugen, när vi steppar upp till 4 var. Ja. Nu börjar det bli jävligt grisigt här kan vi säga. Mm. Här har vi då, vi har steppat upp, kört 4 var, 8 korv med bröd, hälften grillad, hälften kokt. Nu kör vi hörni! Inte druckit en centiliter vätska mer än vår egen saliv då. Sista och torra jävla korven. Det är brödet som är värst. Mat i munnen, men jag skiter i det. Nu ska vi mot Kjell. Man mår inget bra nu. Nu lämnar vi Pressbyrån. Nu har vi 10 korvar, energin jättebra och topp. Nu lämnar vi Pressbyrån. Det här var bra korvar. Jag längtar bara till det av. Ja, vi har sprungit snart 10:30 enligt min klocka. Ja, nu är vi snart vid sista stoppet då. Sprungit ungefär 12-13 kilometer. Nu ska det krävas 5 korvar var. Bullar, det hade ju varit gott. In nu för beställning på 10 korvar. Vi kanske tömmer deras. Vi kanske tömmer lagret. Ja. Vi tar 10 korvar. Nu sitter vi och väntar. Ja, vi sitter och väntar. Det har varit en jävla lång beställning alltså. Kan de inte hantera att det kommer några på springet korvdistanspass som man hade varit med om det förut? Ja. Så, tack så mycket. Ja, lycka till. Tack. Vi är de här 5 lådorna från att klara av våran... 15 korvar var. 5 lådor. 5 lådor, nu ska vi äta det här. Och nu står han och kollar på oss här utanför. Det är jävligt pinsamt. De här korvarna var jättestora. Det här är också en unboxing-video. Ni kan få se nära korv. Så att ni inte tror att vi bara klipper in korven, utan här... Vi ger mig den nu. Ja, du vill ha. Jag måste. Hur fan ska vi ta oss hem efter det vi är här? Vi har typ 3 kilometer kvar hem. Korv 12 av 15. Ha ha ha!
Brödet är goda. Ja. Det är brödet som är värst. Jag går in på nummer 13. Inte roligt. Nu vill det inte vara i våra skor. Kan jag lova er. Ja, vi tog en liten paus. Vi har inte gett upp. Vi har fyra kvar. Så vi har ätit 13 var. Det här var värre än 10k. Det är så jävla lika. Allt smakar lika. Det är ingen smak på det. Jag kommer få hjärtstopp. Är det någon läkare som kollar på det här? Är det farligt där? Kan man dö? Men nu har vi två lådor kvar. Så ja! Två lådor. Öppna. Alltså... Julafton! Korvafton. Var den god? Gud, den har blivit helt slimy. Nej, den var inte god. Vi pratade med en här inne och han tyckte vi var så jävla duktiga. Han skulle kunna prenumerera på oss. Och jag kan inte annat än att hålla med. Vi är fan jävligt duktiga. En ynka jävla korv kvar. En jävligt stor äcklig korv kvar. Jag tänker det är lite som på upploppet. Man på typ ett 10 km lopp eller något där. Man är illamående, ont i hela kroppen. Men man pressar ut det sista man har ändå. Man ser någon framför sig. Med 15 korvar i magen och jag bara skakar. Ja, nu ska vi lubba hemåt. Okej, hörni. 3 kilometer kvar. Ja, vi har sprungit typ 13 kilometer, ätit 15 korvar. Och snart är vi hemma. Vi har nu sprungit över 14 kilometer, har ungefär 1 kilometer kvar hem. Ja. Och det är inte långt kvar nu. Och det bara bubblar i magen. Ja, magen har lite uppror just nu. Nu är vi på målrakan. Ja, det är slutspurten nu. Och det går så jävla trögt. Men vi har sprungit över 15 kilometer nu. Med mycket mat, mycket energi, laddade för nya utmaningar. Mycket spykänsla. Ja. Det hade ju allt det här, jag tänker. Allt i ett, helt enkelt. Här kommer alla känslorna på en och samma gång, som
per AG skulle sagt. 15 kilometer, 15 korvar senare så står vi här framme. Okej, nu är vi hemma. Vi är hemma igen och vi har gjort det här. 15 kilometer senare, 15 korvar bröd senare. 30 korvar totalt. Nu vill vi bara dö. Mm. Vi säger att det var roligt men jävligt jobbigt. Ja. Nu blir det ingen mer korv på ett par månader. Men hoppas ni har gillat den här videon så ses vi på nästa utmaning. Ha det bra så länge. Ja, det är riktigt jävla bra. Hej då. Ät gott. Ät lite korv för det kommer inte vi göra.